Halloj, hej på dig. Jag ska. Mitt namn är Arvid, jag är 21 år och det kändes säkert igen det här. Vart är jag? Jag är hos fashion icon herself, Lisa fucking Ankerman. Hon ska få styla mig idag, äntligen. Jag är så taggad på en ny styling. Det ska bli faktiskt väldigt kul nu att se liksom vart hon tar mig i den här stylingen. För att jag känner att jag har 45 olika liksom stilar. Jag vet liksom inte riktigt vilken hon kommer välja. Jag är väldigt, väldigt taggad och spänd. Annars så jobbar jag som assistent åt Antonio Mandir och Jack och sysslar sedan av mina egna medier. Jag håller på med lite sketches på Instagram. Mm. Mm. Vad gör du? Jag solar, vad gör du? Alltså, säga att man själv är rolig, alltså, det måste jag bli bättre på. För det är jag inte duktig på. Jag skulle inte kunna säga att jag är komiker, men jag gör min grej. Så. Ni måste gå in och kolla i alla fall. Jag antar att hon länkar, men jag ska. Jag vet inte. Vet ni vad? Vi sitter igång bara. Lisa, du gör din grej. I'm so excited, so happy. Let's go! Hej finisar och välkomna tillbaka till min kanal. Jag är så glad att ni är här. Den här videon är i samarbete med Junkyard. Och med Lisa 15 har ni 15% rabatt på allting som är länkat här nere. Och jag ska styla Armin igen! Välkommen in i Armin's släng. Välkommen älskling. Tack. Har du gjort tv-debut? Jag har tv-debut nu. Eller? Paradise Hotel. Eller ska vi droppa att du har varit med idag? Nej. Jag har ringt Fremantel. Jag bara, det där tar ni bort. Jag... Du har ringt? Fremantel. Vem är det? Produktionsbolaget tror jag. Är det sant? Jag bara, nu ska det bort. Jag bara, jag kan inte ha kvar det längre. Så det ligger inte här? Jag vet inte. Här. Nej, sluta. Sluta. Tycker jag vi ger en stor applåd. Don't watch it. Alltså. Jag har förstått att ditt nya liv börjar nu. Okej. Okay. Men alltså det är så här, du har ju kämpat dig upp som komiker och influencer länge. Mm-hmm. Du har ju över 30 000 följare på Instagram. Okej. Ja, det har jag. Mm. Men nu är det så att du har tagit nästa steg. Du har varit med i tv, väldigt många kommer känna igen dig. Mm-hmm. Då behöver vi evolva din stil. 100%. Mm. Så tycker vi börjar direkt. I'm here for it. Ah. Synd att det är så fula kläder. Jag kommer börja med en helvit outfit. Jag är så kär du, Lisa, så att jag ett par vita dickies, typ lite kostymbyxor. Och en skitsnygg hoodie. Varsågoda. Jag är så taggad. Okej. Det är så fint. Välkommen in. Det är nästan som om jag skulle vilja ge dig mina klackar till. Hörru, de här ser ju superbra ut. Ja. Så du ska självklart få ett skärp. Jag gillar stora byxor. Det är så snyggt. Mm. Alltså säkert när man har skärp så man får in midjan. Man får det här hela extra bulket. Mm. Extra Kim K. Och sen är det ju också nu ska det ju vara så här. Det hänger liksom på det här sättet. Det ska inte gå in så mycket. Så det där är perfekt. Det är inga byxor den här gången som kommer att åka av i alla fall. Mm. Och hur är det sist? Åh! Oh! Du flyttade till Stockholm. Trivs du? Jättemycket. För alltså jag bodde ju då, jag är uppväxt i Gista liksom, i Linköping. Mm. 3 bussar om dagen. Ah. Så det är såhär, man planerar ju 9 på morgonen, nästa gång klockan 1. Och nu är du nära till alla event, allting sånt. Ja, där. Och så liksom folk springer ju när det är 3 minuter kvar till liksom tuben. Jag bara, men snälla, det går en ny. Ja, ta nästa. Men du! Ursäkta mig, Lisa. Min tanke med det här så är det att du ska stoppa in den här. Och vi kanske till och med kan stoppa in hela vägen. Oj. Vi prova. Det var något nytt. Får man ännu mer rumpa här. Gud, vilken skärt. Har jag det? Du har en spänstig skärt. Har jag det? Gillar jag mycket. Jag har det. Hur känns det där? Det här, Lisa, är så snyggt. Vet du vad grejen är med mig dock? Nej. Jag klär mig aldrig helvete. Men det är så snyggt! Varför gör du inte det? Jag vet inte. Jag tror att det är grejen av att jag alltid måste tänka på vart jag sitter. Och du vet det här med att fläcka ner det. Jag tror att det är därför jag bara slänger på mig helt svart för att säga det syns inte om jag svettas, det syns inte om jag... Du är inte kvar i Gista. Jag är inte kvar där nu. Nu är jag i Stockholm. Ja, det här var helvitt. Det är så fint. Favoritbrallor, 150%. Ja, de är så kaxiga. Ja, och vet du, jag gillar typ att man ändå liksom får en hint av att det finns en röv där. Gud, en hint? Man kan inte kolla på något annat. Här ska du få ett par skor. De här är sjuka alltså. Vitt. Svart och rött. Rödet här. Och exakt så här som byxorna hänger över så här nu. Ja. Helt rätt. Det vill man ha eller? Det är så där man vill ha. Nej, det här Lisa. Helt rätt. Ursäkta mig. Nej, det är så snyggt. För underdelen skulle man kunna ha på en fest.
Om man vill ha de här till klackar också. 100%. De här Lisa, till klackar nu. Ursäkta mig. Det är Vogue, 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 Vogue. Okej. Okej, så. Gick det bra? Gick det bra. Är du delay? Nej. Säg om jag lovar, delay. Jag lovar, jag lovar, jag lovar. Du skulle aldrig säga om du gjorde delay. Nej. Gjorde du illa dig? Nej, jag gjorde faktiskt inte. Det är lugnt. Du var lite stag i huvudet. Kolla bak, då står du såhär. Gjorde du illa huvudet? Det var huvudet. Det var inte ryggen, så det är lugnt då. Bättre med huvudet än rygg. Tänkte att du skulle ha en kappa till dig. Nej, det gör med mig. Kolla vad jag gjorde redan. Ah! Jag höll i dem, jag höll i dem på vägen ut. Du är inte första gången du är här. Superbra. Ursäkta mig. Så snitt. Lisa! Halsband och ringar. Yes. Jag har glömt hur varmt det faktiskt är här. Ah. Men. Nej, jag tycker det är så snyggt. Visst, vad man säger på bosniska? Nej. Kaubomba. Kaubomba! Vad betyder det? Vilken bomb. Ah. Kattig. Kaubomba. Kaubomba. Se hur ser man då? Otroligt. Jag vet inte. Här är en väska här. Som jag tänkte man kan matcha till. Och den tänkte jag att du kan hänga faktiskt över jackan. Jag brukar ta den innanför, men jag tror att det kan bli ganska snyggt så det. För det är mycket snygga detaljer på bandet här. Ursäkta mig, vad är det för väska? Så jävla snygg. Ja. Eastpack. Ja, det. Vet du vad jag känner mig som? Berätta. Fattar du när jag säger fashion with faith? Ja. I det här kostymiga, absolut. Men ändå det coola balla. Ja. Just man känner sig, do not talk. Vet du vad det är också? Det är en, ja, verkligen. Men det är en rak silhuett. Vet du det? Ja, när det är så här, raka byxor, en rak kappa, ja. Och väskan är också väldigt så här platt och rak. Ja. Det är skitsnyggt. Jag älskar det rakade håret till. Ja, det så är mycket bättre än med det långa till den här. Ja. Det här Lisa, ja. Överträffar du dig själv. Nej men. Ja. Lisa och Armin i en chatcha. Den här outfiten kändes ju väldigt, jag var ju säker på att du skulle gilla. Det här är ju liksom, det är egentligen så som du klär dig, det är bara lite annat. Mm. Så nästa outfit är något som jag aldrig har sett dig i. Du ska gå full on rock and roll baby. Oj! Kul va? Jag vet inte vilken rock, men it's cool. Jag tror du kommer sexy. Oj, we like sexy. Jag ska utmana dig. Så jag har även utmanat mig, vet du varför? Varför? Jag har blandat svart och blått. Det gillar inte du. Men vad fan? Jag är stylist nu, jag måste överträffa mig. Men fan vad jag älskar dig. Du har ett par svarta kostymbyxor. Är det samma som den lite? Jajamän. Du skojar. Nej. I svart. I svart. Nej, men... Och en mörkblå skjorta med jättemycket coola detaljer på. Vet du, rött på blått gillar jag. Tack. Din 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 Rise and shine. Så nu har den här rise and shine grejen blivit på över hela. Okej, vi kör igen då. Rise and shine. How does it feel? Det här är lite mer, jag känner mig som en skatare som har klätt upp sig till familjemiddag. Vi måste visa hur byxorna sitter, för de här är en storlek mindre. Ja, det är fortfarande original fit. Funkar ju också skitbra. Alltså ursäkta mig, men jag älskar det här. Du ska få nu dig ett för Dr. Martens. Är det dina första? Det är mina andra, jag har de vita från Mike. Just det, just det, de här är dock någon storlek större. Ja. Jag kan berätta för er, Armin, alltså du har ju fått för att du är typ 40 i storlek. Ja. Alltså jag har aldrig träffat någon som har så för mycket, du har ju 3-4 storlekar för små och dina fötter är så här inuti. Och jag du har så mycket skalsår. Jag var på footlocker, de har varit för storlekar men jag har inte redan. Nej. Då hämtar de den här mätaren och de bara, du har 44 och en halv, nej, nej 41. Alltså du har så, du blöder om det. Men mina tår är också böjda nu. Ja. Så, Men här ska du få ett par i din egen storlek. Okay, så att du kan ha dem när du liksom, ja, jag vill att du ska må bra. De här har jag hört är jobbiga att gå in i. Så är det ju. Mm. Det tar ett tag. Ja. Det gäller ju bara att, alltså, man får gå någon dag. Kanske om man ska gå till affären och den är nära. Mm. Så kan man ha på sig dem och så får man lite ont och så lämnar man dem hemma. Mm. Så det är en liten inkörningsperiod. Exakt. Men sen! När de formar sig till din fot också. Då är det är så snyggt så att det är... Coolt, Arvin! Du är en Rammstein, Lisa. Nästa rockdetalj är att du ska få ett par handskar. Ja, jag känner mig snyggt. Som jag ska klippa sönder. Va?
Okej. Okay. Man vill ju kunna hålla på med mobilen. Det vill man. Ja, vi fortsätter va? Ja. Så här, just nu är det lite tokigt. Du behöver ju något här. Ja. Först ska vi faktiskt ta på en väst. Okej. Okay. Så då ska du få på dig först. Sådär. Nu jobbar vi lager på lager. Lager på lager. Okej, okay. Är du redo för nästa lager? Ja. Oj, oj, oj. Hör det som body stocking. Vadå? En sån här mesh body. Mm. Det hela. Vadå menar du? Body stocking. Alltså, det är... Stocking är ju strumpbyxor. Ja men det är body stocking, så det är en strumpa med hela, du vet, i bara mesh, du vet. Nej, det skulle jag vilja ha. Hela färger och guld. Jo men vadå, jag ska ju ha det på min första. Ja, då ska du ha en body stocking. Är det body stocking? Body stocking, ja. Jag lägger in vad jag ska på mig här, så får ni se. Body stocking. Du ska få varför runda grejer också. Runda grejer, tackar, tackar. Kan ju vara lite sol så här vid höstkvisten. Nej, ursäkta mig. Cool! Jag gillar också det här. Det är väldigt sportrock. Det är så mycket olika stilar, men jag tycker det är skitcoolt. Vad händer om man gör så här då? Så att man har västen kvar och så den lite så där. Ja, ah, det här också. Då kommer allt fram, ser du? Då kommer allt fram. Kolla den här. Detaljen på den här också. Ursäkta mig. Ja. Alla kommer fråga mig vart det här är ifrån. Springa ifrån då. För det kan jag, för jag är Dr. Martens. Nej, du kan absolut inte skriva in Dr. Martens. Men du är så blöder så mycket. Jag gillar att västen var på insidan av jackan. För ofta hänger man ju västen utanför. Men jag tycker det var schysst att den hängde ut lite. Det kan jag också tycka om när man ska på typ events. Mm. Att man kommer i en jacka och bara, gud vad du är snygg. Och så kan man av sig på, gud, men jag tänkte under också. Reveal number two. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Nästa outfit kommer du få använda de här byxorna. Okay. Men det var faktiskt så att när jag hittade de här skorna, vart är de? Nike-skorna. De ska fram. När jag hittade de här Nike-skorna så blev jag ju helt kär. Och så hittade jag även den här, eller tröjan. Yes. Som matchar så himla bra. Mm, jag tänker att du ska få sätta på dig den tröjan och de skorna till de där byxorna. Okej. Okay. Mm. Fixa, tackar, tackar. Okej, okay, undrar om det är lika snyggt som jag tänkte. Well, yes. Alltså, när man matchar på det här sättet, det är fan sjukt. Det ser ut som du ska gå i en modevisning. Tycker! Men alltså, det är så perfekt i färgerna. Det är som att de är gjort i samma fabrik. Jag håller med kollektion. Dig. Ska inte du stoppa in lite fram? Ska vi också köra ett skärp kanske så det blir ännu sportigare? Gud, vilken snygg hoodie. Mm. Ursäkta mig. Lyxig. Så liksom rejäl. Lyxig hoodie. Så lyxigt. Kan man också klippa för att göra matträ? Det kan man göra. I vår. Väldigt snygg vinter. Och om ni ska klippa era hoodies hemma och det är en ficka på, då är det ganska bra att tänka att man klipper ganska exakt över fickan. Så att man klipper för långt upp, så kan man klippa upp den vart eftersom. Smart. Vi klippte så mycket i Hellens video. Gjorde. Allting. Vi klippte byxorna, vi klippte upp så vi kunde göra tajtare, vi klippte alltså allting, du vet. För hon bara, allt är för stort, allt var ju för stort. Ja. Men jag tog bara fram saxen, jag klippte allting. Klippte av jackan, du vet, vi tog en crop top i XS som var som en kappa på henne. Då bara klippte vi, jag klippte liksom två knappar upp. Så den blev så här kort och snygg. Gud. Och hon bara, du vet, aldrig varit med om att det sitter så bra. Så kul. Nej, vad roligt. Ja. Helen, min älskling. Helen var ju aldrig inne i huset för mig. Nej. Det var jättetråkigt, för vi har klickat jättebra på utsidan henne. Hon är så gullig. Ja. Jag bjöd henne när hon var här på styling till min 30-årsfest. Det gillar jag mycket att höra. Ska vi festa? Hon var också glad. Vad ser du mest fram emot på min fest? Alltså, jag fattar typ inte ens att jag ska ha fest. Min nageltjej bara, vad önskar du dig? Jag bara, när? Hon var när du fyller 30. Jag bara, oh my god, jag har inte ens tänkt på att jag typ fyller år. Nej. Och sen så fick jag faktiskt, jag skjutsade Helen till stationen när hon hade varit här. Och när jag bjöd in henne, och vi började prata om typ att spela på sig och sånt, då började jag grina nästan. För jag blev så rörd, för då fattade jag för första gången att det ska komma gäster. Men du älskar ju att fixa fester. Alltså du är på Valborg och du vill ha myskvällar. Ja, jag älskar det, men... Jag tycker det kommer bli så kul. Det här kommer toppa alla fester vi kör. Snyggt. Ja. Jag tänker faktiskt att vi ska inte göra så mycket mer med typ en keps. Nej, ja, absolut. Den här kommer vara snyggt. Och kanske väskan. Var tar du den? Ja, ja, ja. Ja. Då blir det fick mig och tjocka smaj. Ja, fyfan vad snyggt. Vet du vad jag känner mig nu? Armin. Lisa. Lisa! Jag känner mig som ett omslag på typ Junkyard, du vet såhär på hemsidan där de ska sitta. Det här är en sån outfit de skulle kunna på sig. Här då. Lisa bara såhär. Ja. Åh helvete! Välkommen där en blåste. Åh gud. Yes. Jag är ju lite obsessed med denim looks på killar. Okej. Okay. Alltså alla killar som har kommit hit har jag gett denim looks. En denim look. Ja. Kan det vara så också att den sitter som en smäck? Kan vara så, kan vara så. Satt perfekt faktiskt.
Man är liksom redo för Spy Bar. Det känns så. Du kom hem från Spy Bar för 3 timmar sedan. Jag kommer fortsätta med det tills jag tröttnar. Okay. I don't care. You don't care. Okay. You don't care. Och det snyggaste som finns i denim, det är orange. So here you go. Yes. Välkommen in. Orange and denim. Orange, apple thing, och, green. Och som du ser, jag går i samma spår med hur de ska sitta där nere. Det är ju Mike som har tutat i mig det här. Han är ofta fashion forward. Ja, verkligen. Men det är skitsnyggt. Jätte. De här, hur sitter de? De är lägre i den. Ja. Du går och drar upp lite, då blir de lite kortare. Här behöver du ett skärp. Ja. De här kommer vi matcha in sen när du får på dig skorna. Okej. Jag tänkte du kan stoppa in lite fram, men du behöver inte stoppa in i bak. Nej. Så blir lite mer loose i bak. Visa hur du sitter. Lite sådär, så behöver du inte tänka så mycket på rumpan. Nej. Det blir bara lite flowy. Ja. Gud vad den är snygg i bak. Vad står det? Evisen Skateboards. Det är väl några märken som du vet vad det är som kollar, men jag har ingen aning. Men det är snyggt. Ja. Så himla mycket olika snygga beige toner. Alltså hur lyxiga. Nej, alltså det, jag sa det, det ser ut som Yeezys. Och nu matchar ju här ihop också med skärpet. Ja. Och så låter du bara byxorna ligga över sådär. Perfekt. Jo, men det är cool fit det på de där cool. byxorna. Det här är cool, det här är cool. Det här är jättecoolt. Vi fortsätter. Denim jacket. Oj. Jag har precis upp med alla mina. Så yes. Det är superbra. Och kolla när det sticker ut tillbaka. Det gillar du. Gärna blått orange också. Fy fan vad snyggt. Det här. Nej men, ursäkta mig. Men alltså orange och jeans, alltså det är så jävla snyggt. Får jag prova en grej? Ja, open up. Open up. Put it in. Put it in. Jag måste kolla om jag har orange och lösa gång. Kör bara långt upp. Du kör bara långt upp. Ser du hur cool det är? Nej. Nej. Men snälla, are you really? No, you're not. Jo, de får också vara med. Okej. Okay. Det bara handlade vi har visat. Allting är länkat här nere. Glöm inte att följa Armin. He's an influencer now. Love you. Puss. Love you. Trent said I got style for you. They see you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, no, no.